Nu har vi nog ett valresultat. Och som jag har sagt varje gång, både före valet och nu efter, det är bara valresultatet som räknas. Respektera det. Jag har under hela valrörelsen påpekat det helt uppenbara. De rödgröna, de finns inte som gemensam politisk kraft. De har inte gått till val tillsammans, de vill inte regera tillsammans. Och om de skulle vilja det så finns det med all sannolikhet heller inget stöd för en sån regering i riksdagen. Svenska folket har alltså nu valt en ny riksdag. Alliansen är klart större än regeringen. Den här regeringen har gjort sitt. Den borde aldrig ha tillträtt. Nu ska den avgå. Jag kommer nu att diskutera igenom det exakta och slutliga valresultatet med mina kollegor i de andra allianspartierna. Vi kommer gemensamt fatta beslut om hur vi nu ska forma en ny och bättre regering i Sverige. Den uppgiften börjar bokstavligt talat imorgon. Det kommer inte bli ett enkelt arbete. Och det kommer pröva Socialdemokraternas förmåga att ta ansvar för landet i opposition.